Ja, hej och välkomna till ett nu video här på min kanal. Idag så ska vi bättre testa isländskt godis. Jag har ju varit i Island, här kommer en bild på det. Då har vi godisar. Så jag tänker att vi ska testa det. Vet du, det här står det skölja. Ingredienser, glukosyra, vatten. Vi kan gå hit. Där citroner, morötter, tistel, hibiskus, rädisor, svarta vinbär och alger. Ja, jag har testat såna här förut, men jag minns inte hur de ska hittlar. Det betyder pojke, små pojkar menar jag, tror jag. Men då tänker jag, vad smakar det då? Vad var det där? Jag vet inte. Så ser de ut. Jag tycker de är goda. Ja, vi testar de här sist. Bingosten. Jag kan inte fota den här. Ja, vi tar en paus och kommer snart. Så det är som choklad då. Alltså det känns som typ sån här lejon, tror jag att de heter. Så smakar det. Men då tänker jag att vi ska testa de här. Romy. Det var det inte. Ja, då är vi tillbaka då. Det är också så här choklad. Det är men det är bara på isländska. Men alltså det smakar. Jag vet inte. Alltså jag vet inte vad det är, för jag ser inte vad det står på, eftersom att det står på isländska. Så är det såhär, två stycken bitar där. Så ser det ut. Ska vi testa den här då? Isländskarna verkar älska choklad. När man skulle tugga, då är den jättehård. När man kör inuti, då är den mjuk. Jag tror att vi ska testa den här.
hur öppnar man den här då? Ska man klippa sönder den? Kommer aldrig bli strax. Okej, jag vet inte, det är såhär. Här är fisken. De luktar verkligen, de luktar typ som makrill. Gör de. Det är inte jätteförtjust i fisk då. Nej, det var inte gott. Den här var jättelätt. Det är som, jag vet inte vad det är, det är typ djur, det är en sarg, jag vet inte. Det är en dinosaurie man kollar såhär. Ja, det här är en flygövare då, ser du. Men, alltså, det smakar ju som vanlig godis. Typ gelé är det. Eller det är gelé. Ja, då ska vi testa de här då. Ja, de här är så här. Icelandic lava milk chocolate wafers. Isländskt företag. Ja, det är där. Ja, men vad heter det? Det är ja, chokladkex. Det är såhär vanlig chokladkex är det. Ja, nu om jag ska sätta poäng på dem. Okej. Den här sist. Då är det. Den här kommer. Ja, samma som den. Den här kommer etta. Tvåa. Trea. Fyra. Femma. Sexa. Sjua. Ja, jag gillade inte den där. Det smakar typ som makrill. Ja. Jag glömde att prenumerera och likea, så hörs vi någon annan gång idag.